እንኳን ለ2013 የኢትዮጵያ የባህል ቀን በሰላም አደረሳችሁ። ውድ ድምተኞቻችን እንደተለመደው በምንችለው መጠን ደፋ ቀና ብለን ጉድ ጉድ ብለን ባህላዊ ውዝዋዜዎችን ያካተተ ባህላችን በመጠኑም ቢሆን ሊወክል ይችላል በሚል በተለይ ደግሞ እዚህ ተወልደው ለሚያድጉ ወገኖቻችን ኢትዮጵያ ውስጥ ተወልደው ለመጡ ኖርዌጃን ወይም ደግሞ ኢትዮጵያውያን እዚህ በጉዲፈቻ የሚያድጉ ወገኖቻችን ወይም ደግሞ የኢትዮጵያውያን ጓደኛ የሆኑ ኖርዌጃና ሌሎች ዜጎችን ያማከለና የባህል ትውቅን የሚፈጥር ብሎም ደግሞ የሚያዋህድ ብለን የምናስበውን የኢትዮጵያን ቀን በየአመቱ ማክበር ከጀመርን ቆይተናል። እንደዚህ ሁሉ የዚህ የ2013-14 ተመራጭ ኮሚቴ ይህንን በዓል አዘጋጅቶ ዘንድሮ በዚህ ፓርክ በልዩ ሁኔታ ዝግጅቱን ይዞ ቀርበዋል። እንኳን ደህና መጣችሁ። መልካም የበዓል ጊዜ መልካም ጊዜ እንዲሆን እመኛለሁ። ይህንንም ኦፊሻሊ አሁን ከፍቼዋለሁ። Jag ska se något på norsk. Jag ska pröva igen. Jag är glad för att önska alla våra gäster idag på öppning av festivalen vår, den etiopiska kulturella dag. Jag vill gärna se några ord för att önska er alla här och speciellt våra gäster från den internationella samfunnet och etiopierna. Många av er kanske vet att DEFIN, den etiopiska föreningen i Norge, har jobbat väldigt hårt på att utveckla av etiopiska kultur här i Norge, speciellt i Oslo. Vi har en långsiktig plan också att göra det på andra byar i Norge. Vår festival är det första försökt någonsin i Norge till att bruka konst kultur för att öka bevisst och bidra till att sprida vår kultur i en ond av tolerans, rättfärdighet, frihet, kärlighet och harmoni. Etiopien är en av de största länderna i världen som har mer än 80 forskjelliga stammer med forskjelliga språk och kultur. Men lever samman för 10 år med århundra. Så vi kan se Etiopien är exempel på kärlighet och frihet och enighet med mångfald. Vårt mål är att bygga en bro mellan etiopierna som har fått och vuxit här i Norge, de som har adopterat här i Norge, de norrmän som har fått i Etiopien eller dyrkes i Etiopien och de norska norrmän och de som är från andra länder, de som är vänner av Etiopien. Till slut vill jag gärna tacka Oslo kommun, EMI, Enhets mangfold och integreringsdepartementet på den bidel gröna läka, Oslo Extra Large, NB for alle. De dekker alle kostnaden ved denne festivalen. Min takk er også til den DEFIN større medlemmer 2013 og 2014, og de som hjelper oss å ha vår festival slik vakre. Og nå er jeg offisielt åpnet den etiopiske kulturelle dag 2013. Nytt den etiopiske kultur. Ha en fin dag. Takk.